God morgon på er! Välkommen till en ny vlogg. Jag ska ha lite torrschampo, tänkte jag. Men så är det med det. Välkommen till en ny dag i mitt lilla liv. Klockan är ganska tidigt. Morgonen är 7:15 och ni såg inte dritt. Jag har en ganska fullspäckad dag. Men igår i inspelande stund så köpte vi våran julgran för att plantagen hade 30% på alla liksom deras konstgjorda granar. Och det köpte vi en och jag är skittaggad. Men givetvis då så hamnade ju vi i en Christmas spirit. Och vi har inte, eller jag har inte så mycket tid idag. Så jag tvingar Fredrik att gå upp tidigt nu på morgonen, för vi ska åka till bland annat Bauhaus först och främst, jag ska berätta om det alldeles strax, och till Eko och så för att köpa Christmas decorations. Och vi kommer inte julpynta något i den här vloggen, utan vi ska handla saker. Vad ska jag göra mer? Ska fixa naglarna, they're long overdue. Jag ska sitta lite möten, whatever, ni får följa med. Jag behöver inte berätta vad vi ska göra innan vi ska göra det. Men vi ska i alla fall nu på morgonen åka till Bauhaus och sen köpa lite juldekorationer innan jag ska fixa naglarna klockan 10. So we are doing that. Nu ska jag ha lite torrschampo. Jag tvättade håret igår kväll och det brukar inte jag göra innan jag går och lägger mig. Men wow, det här jävla kalenderberget jag bor vid. Men eftersom jag visste att vi skulle gå upp då, och jag har givetvis legat och lyssnat på ljudbok hela natten som den idioten jag är. Hur fin är inte min hårfärg förresten? Nej, men du vet, som den idioten jag är, så jag är ju trött då. Men det kommer bli hur bra som helst. Så är det med det. Låt oss börja dagen, hörni. Alltså nu är vi på giraffen. Vi bara, oh, här ska de öppna normal. 16 Fredrik. Vad är för datum idag? Det är idag. Nej, det är imorgon. Vad är för datum? De öppnar normal här imorgon. Vad roligt. Jag är på giraffen nu i alla fall. Mitt Instabox-paket har kommit hit. Och jag tror att det är många av er som vet att jag inte bor direkt här i Kalmar. Så att den har hamnat i alla fall åt Fanders. Så den har legat här nu. Jag måste hämta den nu innan den skickas tillbaka. Så nu ska jag hämta mitt lilla Instabox-paket. Okej, nu är vi på vårt favoritställe i vloggarna då. Vi är på Bauhaus igen. Fredrik är här. Igen. Hej älskling. Hej. Och vi bara går ju och planerar renoveringar och köper saker till renoveringar. Men vi renoverar ingenting. Jag tycker det är en viktig... Vi bara planerar, vi köper, vi gör och sen så gör vi ingenting. Men nu då, Fredrik ska fixa våran, eller ja, jag får väl hjälpa till, men det är mest Fredrik. Fredrik ska göra om, gå du och hämta vad du ska ha älskling. Hallen och badrummet är för övrigt inte lagt på, om ni såg min förra vlogg, så är badrummet absolut inte lagt på paus, utan det är för tidigt för att ni ska stå i plåt. Vad jag skulle säga, det är inte lagt på is, utan det är, ursäkta, ni stör min vlogg här. Tror ni att de på Bauhaus bryr sig? Nej, men det är bara det att det är badkaret som vi hade bestämt oss för. Det har varit slutsålt. Och vi tror, eller enligt hemsidan, så kommer det in i lager idag. Men det tar ju ändå några dagar innan det kommer hem till oss oavsett. Så vi får se ifall Fredrik hinner med det innan han ska åka och jobba. Men han ska i alla fall fixa våran hall. Så är det med det. Hittar du vad du ska ha, Fredrik? Jajamän. Ja. Fredrik är nu på jakt efter en så kallad brytkniv. I don't know, I don't care. Men här går vi i alla fall. Jo, nu har vi hittat allting som vi skulle ha på Bauhaus. Jag ska visa sen vilken färg vi har valt. För er som var med typ lite i början av året när vi flyttade in i den här lägenheten, så målade vi bland annat, eller Fredrik, vem försöker jag lura? Jag hjälpte faktiskt till exakt på en meter innan jag blev uttråkad och gick därifrån. Men då använde vi en färg i sovrummet. Det finns pinnat i min höjdpunkt om man är sugen på att höra mer detaljer. Alltså min höjdpunkt på Instagram. Men vi har älskat den färgen och Fredrik har valt en ganska mörk färg till vårat, i våran hall.
Så det ska han måla här med en stund. Här springer de med personalen. Här slängde han i något i min vagn. Rimligt. Så att, det ska vi göra. Men de har ju också här på Bauhaus plockat upp den stora jul. Hehe. Grejerna. Så vi ska juletorget. Så vi ska gå dit bort och titta nu. Så fort han har hittat allt. Oh my goodness. Förutom granen som vi köpte igår. Så köpte vi en sån här. Typ en sån ju Fredrik. Ja, den stora. Men kolla, det finns en ännu större. Men den är inte grön eller? Den är typ mer blå eller? Om ni ser skillnaden på, ja det syns på kamera. Men i alla fall, vi köpte en sån som vi ska ha i vardagsrummet. För vi har ju grönt där. Som ni sett, men kolla här. Christmas, Christmas, Christmas. Merry Christmas everybody. Jag älskar hur alla grinchar nu kommer bara. Too early for Christmas. Hell no. Okej, för er som inte följer mig på Instagram. Jag ska ha en guldig och grön gran. Här kommer Fredrik. Han är inte så, alltså, han gillar det här med pynt. Men han, men han är lite trött tror jag. Jag vet inte vem det var som bestämde. Oh, vi skulle ju ha en sån här på väggen. Eller på dörren ju. Fredrik, jag vet inte. Jag tror inte han tyckte om min idé att vi skulle åka och handla julpynt vid 8 på morgonen. Den enda regeln jag har i mitt hem är att saker inte ska vara white trashigt. Annars har jag ingen stil. Tycker du att de här är white trashiga, Fredrik? Vad ska du ha dem alltså? Ja, men sätter dem under granen. Kolla, de är jättesöta. Här är små grisar. Här är små råttor. Där borta är små kaniner. Så nöla av de små kaninerna. Okej, jag köper dem inte idag. Fredrik får komma hem en dag och då bara är de där. Och då kommer han inget göra. Men jag vill höra eran tanke. För inte ha små lysande djur under granen. Det vill jag veta. De har i alla fall jättemycket fina guldiga. Jag tror jag ska ha såna här, tror jag. Det här är guldiga glitter, matta och liksom standard skimriga metallic liksom. Jag gillade inte nästa som hade typ... Du vet, lite diskokuls. Nej, det gillade jag inte. Och sen har vi haft den diskussionen. Oh, här var ju fina Fredrik. Snöstjärnor i guld. Sen hade vi en diskussion om det viktigaste. Vad är det viktigaste på granen? Jo, toppen på granen. Vi har liksom ingen... de flesta familjerna har nog... Ja, det var ful. De flesta familjerna har nog typ som en... har ni haft det Fredrik när ni växte upp? Typ som en speciell topp på granen. Det är en spira. En spira. Men jag tänker att de flesta familjerna har så vi kanske ska köpa en riktig kvalitetsgrej Fredrik för toppen som vi alltid kommer ha. Förstår du? Ja. I don't know, we'll see. Ja. Säg vad du precis sa. Vet du vad de här inne? Vadå? Smink. Oh my goodness, det vill vi inte ha. Nu gick vi in på Eko. För er som inte vet, Eko är ju typ som, vad ska man säga, typ som dollar står eller något annat fast i lite större format liksom. Och det finns ju lite på andra ställen men de flesta brukar inte veta vad jag pratar om. När jag pratar om det så här ser skönhetsgrejerna ut direkt när man kommer innanför dun. Men hur som helst, de har ju då en stor julmarknad. And we are going, tog du en vagn? Nej. Ta en korg. Vad ska jag med honom att handla för? Det är klart att han är korgansvarig. Nej, de har i alla fall en stor... här har de en stor glitter. Oh my goodness! Oh my goodness! How many need that? Nej men... vad ska jag... Jag blev helt upprörd att du gick ut en vagn. Men i alla fall, så nu så... ska vi gå till julmarknaden här. Oh gullig! Tante söt. Åh, det är jul på Eko. Jag älskar att Fredrik också, det första han skrek på, han bara oh my goodness, där borta är det presentpåsar med små hundar på. Det var det Fredrik ville ha. Jag bara, låt oss titta julkulor. De där var ju fina Fredrik, till dörren. Ja, tänkte du något sånt här också? Det här är ju med lampor i. Så but it's small. I need bigger. Åh, här var fina små tomtarna. Vi köpte en annan tomte på Bauhaus. Får inte vara för mycket tomtar. Okej, Fredrik tryckte mig på axeln nu och bara hallå, du ska till dina och fixa dina naglar för 20 min. Så nu måste vi gå och betala. Vi hittade mest lite guldiga julkulor. Jag tror att jag kommer få behöva beställa. Alltså jag vill ha mörkgrönt typ, eller vad man ska säga, och guld. Och
Det verkade inte, eller det fanns ingenting i det i den kalibern, så jag får nog beställa det. Men nu har vi i alla fall hittat standard guldkulor. Jag visar er allting som vi har handlat sen, men nu måste vi skynda på lite för att jag ska till Anna, min nageltjej. Nu har jag kommit in, där kommer Anna. Här är Anna som fixar mina naglar. Och Fredrik släppte mig precis nu på nagelsalongen, så nu ska vi sätta oss och fixa lite nya. De är inte så fint skick, så det är inte Annas fel ska jag säga, det är helt mitt eget. Men nu ska vi sätta oss och fixa dem i alla fall. Vi fick springa ut i bilen nu, Fredrik kommer hämta mig. Här är Fredrik, här är mina nya naglar. Anna blev precis klar. Vi blev lite sena för att vi pratade så himla mycket. Och jag tog ju bort hela mitt gamla set och började typ på ny för att jag ville ha en helt annan form och längd. Så jag gjorde den här lilla, jag vet inte om ni ser, men lilla sweatshirt-nageln liksom. Och lite glitter och lite, ah, så nice. Nu har jag bara typ 10 minuter på mig, 11 minuter på mig att åka hem för att jag ska in i ett möte. Så att jag pratar med er mer när mötet är slut. Så blir det nog jättebra. Hej på er! Nu är jag färdig med intervjun. Det var ett möte med en journalist ifrån Gaffa som intervjuade mig om mina musikvanor. Och sen så stod jag här i köket och glömde helt bort att jag vloggade. För det första, kolla här. Jag har fått en snuggle. Oj, armarna är intryckta. Jag har fått en snuggle med Grinchen på. Den är jättemjuk ifrån Fredrik. Han köpte den på... Var köpte du den? Primark i England, för Fredrik jobbar ju i England för er som inte vet det, eller han jobbar i Storbritannien. Så, då stod jag här nu i alla fall och öppnade paket och kom på att Magisen, du vloggar ju. Så jag sa precis det, min kamera överhettade så jag var tvungen att spela om det här två gånger, men Maggie by Kakan var jag på ett event när jag var i Stockholm förra veckan, det blev väl två veckor när ni ser den här. Och det enda som inte jag har testat därifrån är deras cleansing balm. De släppte också nu då en BHA toner och... Ja du... Vad fan var det mera? De står nu, jag ska bara in dem i badrummet, men jag måste bara städa in i badrummet först. Det är det enda rummet som inte vi har städat, just det. Ett niacinamidserum har de också släppt. Och då BHA-tonen som jag är sjukt taggad på. Men som sagt, vi har städat hela vägen här. Här har ju nu då Fredrik börjat idag, men hela lägenheten är städad. Men badrumsskåpen är de enda skåpen kvar. Och det tänkte jag göra kanske imorgon eller något. Men, sen fick jag den här, fuck it. Gud kommer alltid se jävla fult, men Ako har släppt en ny cleansing balm. Nej, cleansing oil. Och den här brukar ni, eller ni brukar alltid fråga mycket om Ako. Och den här tänkte jag att jag skulle testa, det är deras gentle cleanse oil. Alltså mina nya naglar, jag dör. Och sen så har de också släppt deras renewing daily cleanser och sensitive micellar gel. Så jag ska definitivt testa dem, de ska också få hamna i badrummet. Nu ringde något till mig, shit. Personen du söker är upptagen i samtal. Hej och välkommen till Riksbyggen. Lämna natt. Riksbyggen ringde nu. Mitt liv. Okej, vi pratade ju lite om badrummet i morse. Jag ska visa strax det sista jag fick, men vi pratade lite om badrummet när vi var på Bauhaus. Förresten då så har Fredrik börjat här i hallen. Han har plockat ner allting och spacklat alla hål och så. Här var en av testfärgerna som vi satte. Och här i alla fall då ska Fredrik måla sen, men spacklet ska torka några timmar innan det är dags. Men här uppe i mitt badrum, ni ska få se. Nu syns det inte svin mycket tror jag på kamera, men ni ser att vi har haft som en stor fuktbubbla här. Eller någonting, alltså ni kommer nog inte se så bra. Någonting där i alla fall. Och vaktmästaren har varit och tittat på den idag. För att vi får inte göra någonting i badrummet. Förrän det är givetvis tittat så att det inte är någon större skada på eller så. Men det är ju inte vårat fel. Det är det ju inte, det kan det inte vara. Men we don't know, we'll see. Sen fick jag i alla fall Rapid, deras nya brow tint, tint your brows at home kit. Och det gör mig ju glad såklart. Nu ska vi se här. Det är alltså deras färgkit. Jag tror de åkte runt lite i den här. Då ska nog ligga lite bättre. Men det är som att man kan färga brynen, jag borde definitivt fixa brynen. Och sen har jag fått ett jättestort paket ifrån Add Beauty, my name is on it. För er som, oj. Här kommer några bestseller från utvalda varumärken hos oss. Jag hade nya presskontakt, för er som inte vet det. Så jobbar ju Marcel, ni vet Marzi. Han har ju tidigare jobbat på The Pen, som ni säkert har sett 1000 gånger på typ Instagram och så. Och han jobbar numera för
AdBeauty. Eller för, jo, vårt samlade konto AdBeauty. Så heter det. Jag har fått ett paket där i. Med grejer. Oj, de här ser ju fina ut. Här är det Ardell. Deras Light as Air. Den där måste jag testa. Lite mer Ardell. Åh, mitt favorit franslim. Det här är mitt favorit franslim. Thank you, Marzi. Lite microneedling blemish patch. Drying lotion. Lite Sechevi. Vad heter det? Nagellack. Pads för borttagning av ögonmakeup. Etc. Skitkul. Thank you, Marzi. Nu så ska jag om några minuter. Alltså mina nya naglar är så fina. Har ni sett något jävla finare eller? Jag vill säga det också att jag betalar för mina naglar helt själv. Fullpris. Allt det där. Och Anna är jätteduktig som jag går till. Nu i alla fall så. Hon är på Studio Isik för er som bor här i Kärna. Nu ska jag strax ha möte med min manager Matilda. Som är mitt nya. Hon är min nya ängel. Och det ska jag strax göra. För nu ska jag stänga in i skåpet. Hejdå. Alltså mitt liv hörni. Du hör ju, ni hör ju det. Fredrik och hunden står där. Och ni ser ju vart de står någonstans. De har hittat haft en vattenskada i vårt badrum. Mitt liv. Alltså, det har varit som en jätteliten vattenbubbla i tapeten, eller vad ska man säga, i våtfärgen i badrummet. Och nu då när vi har varit i badrummet, typ, för det ligger i ett litet hörn, så vi har inte liksom, det är ingenting som vi står och stirrar på hela dagarna. Men nu så i alla fall så, nu så ska de ta hit då, jag vet inte. Det heter Molins i Kalmar, jag vet, det är väl rörmokare, kanske går under eller, I don't know. Men de håller på där nu och mäter i alla fall och fuktmärker så. Du vet, jag får panik om de måste. Alltså de kommer ju inte helrenovera badrummet. För att det ska ju stambytas. Men jag vet inte vad man gör riktigt. När det är vattenskador. Oavsett i alla fall så. Kommer någonting behöva göras. Och tänk typ om inte vi kommer ha. Alltså för det första jag kan inte ha folk springande hela dagarna sen. För att då kan inte jag jobba. Då blir det här en vloggkanal hörni. Nu ska jag hoppa in i mitt möte med Matilda. Men alltså han sa nu innan han gick då den här reparationsvaktmästaren som var här att det är stor chans att vi kommer behöva flytta ut för de kommer behöva helrenovera vårt badrum. Alltså det kan inte han säga helt säkert idag. Men han trodde det. Vaktmästaren, och det känns ju så jävla pissigt. Hur ska jag kunna jobba? Betyder det här att jag ska ha semester i 2 månader? Jag får väl göra det här till en vloggkanal då. Åh, jag får så mycket ångest. För att jag menar, jag jobbar ju hemma. Jag är liksom 2 meter från mitt badrum. Jag kommer inte kunna sitta här och jobba och sånt när vi har arbetare här. Och Harley kommer inte kunna vara här när det är arbetare här. Han kommer få panik för att han hatar ju framförallt män, höga ljud och sånt. Och same, by the way, dog. Men, ja, jävlar. Piss. Så orolig nu. Jag kommer behöva avboka allting för resten av året om det här är så. Ja. Nu i alla fall så ska jag hoppa in så mycket ångest nu och ha möte med Matilda. Så får vi se vad som händer. Men ett S what it is. Fredrik gör det han gör bäst. Gosar med hunden, tittar på tv och väntar på att spackelgrejen ska. Oj vad de låter utanför. Det är alltid någon som ska störa min vlogg, Fredrik. Ja. Det är för jävligt. Nej, bara skojar. Men han väntar på att spacklet ska vara där. Här är det vi har köpt då. Det här var den julgranen som vi köpte på plantagen igår. Det är Fancy Pants Tree. Där är lite julkul. Och jag vill som sagt ha guld och grönt. Jag vet att väggen ser lite blå här, men den är grön. Jag ska ha gröna kulor och guldiga kulor och guldgröna kulor. Sen har vi köpt lite andra guldornaments. En liten ren. Han är jättesöt. Oj oj, nu åker han åt Fanders. Tog du inte med den stora tomten in, Jora?
presentpapper. Här var lite julpynt som jag hämtade hos min mamma igår. Och den här köpte vi också. Och köpte den här. På Bauhaus. Ska vi se här. Ni kan se han. Ha gullig. Han ska stå framför våran. Framför våran gran, tänkte jag. Så att vi ska ju inte julpynta idag. Men nu har vi i alla fall lite att gå igenom. Och nu får vi väl se om vi har någon lägenhet ens till jul för fan. Jag säger det nu. Om jag behöver flytta ut härifrån. För att de ska renovera den här skiten. Då flyttar jag till Bahamas en månad. Så får Fredrik ta hand om hunden vid vilken sunkig lägenhet han än kommer få. Av försäkringsbolaget. Nej men det är så jävla bittert. Gud, nu är det jättesvårt att wrap my head around this. Vattenskav. Så jävla typiskt. Det är så jävla typiskt. Så det finns inte. Det är mitt möte med Matilda i alla fall färdigt. Och det var ju trevligt som vanligt. Inte så jättelänge. Mötet behövde vi. För jag var ju i Stockholm. För några dagar sedan. Och då gick vi igenom lite. Pling plong börjar den här med. Jag sitter och jobbar fortfarande. Fredrik, ska du börja slipa nu Fredrik? Ja. My goodness. Jag äter också godis. Jag har ätit lunch idag också. Jag visade bara inte det. För det var hella stressigt mellan naglarna och mötet. Men. Snälla. Slänger grejer. Men. Åh gud, jag hatar när folk äter i vloggar. Och då tycker jag in en stor godis i mun. Men. Fredrik var och köpte hamburgare. Och jag åt bara en dirty fries. Och som ni märker blev jag inte mätt. För att jag äter nog godis. Men jag inget. Jag äter nog den till middag sen. Jag sitter fortfarande och jobbar. Imorgon när jag spelar in den här vloggen. Så ska jag åka till Kix i Kalmar. Och spela in ett kommande samarbete med Kix. Som ni kommer få ta del av. På min Instagram hela december. Det ska bli sjukt roligt. Jag kan inte prata mer om det. För att kampanjen är ju inte igång än. Så jag kan inte prata om det. Men ni kommer få vara med på det. Stoppa inte in en till godis i munnen nu. Du vloggar ju. Men jag ser jättemycket fram emot att dela med dig. Det ska bli skitkul. Så jag och Fredrik satt nu bara några minuter. Och Fredrik ska följa med mig och filma imorgon. Så vi ska. Ja, vi gick igenom det. Och nu är vi klara med det. Och nu ska jag gå igenom min e-mail så att det är klart. Sen ska inte jag jobba mer idag. Hur ofta, Fredrik, slutar jag jobba när jag säger att jag inte ska jobba mer idag? Oj, hur många gånger per timme? Okej, jag ska alltid bara jobba lite till. Very nicely. Men jag ska verkligen inte göra det. Utan vad ska jag göra sen? Jo, jag ska shoppa julkulor. Jag måste ju säga då. Mitt julpyntande blev ju exakt 0% spännande. När. Fan alltså. När de sa det här om vattenläckan. Fredrik bara, jorda, de kommer inte börja direkt och så. Okej, Fredrik pratar inte småländska. Men ni förstår. Om det där nu ens var småländska. Men ni förstår ändå. Jag köpte en ny sån här liten borste idag. Så min nagelkissa kan tvätta ordentligt. Men jag ska i alla fall beställa gröna julkulor sen. Ni får vara med när jag köper det. Men nu ska jag svara på mail. Det här handlar om ett annat samarbete som är lite senare. Med skitkul i för sig. Men. Ja. Vi får se. Är du sur? Mamma kyskling. Du ser inte så glad ut. Vad gör du, Husse? Husse. För mamma. Varför det? Ta färgbad. Tur att vi ska ha en fin hall då. Även om vi inte har något badrum då. Om vi vill så kanske jag kan sätta en sån här port-potty här inne i hallen. Ja, precis. I det här lilla hörnet här där vi har egentligen har det här skåpet. Här skulle vi ha en liten port-potty här eller? Ja, det är bra. Passar ju den här hörnet. Kolla på vårt jävla gamla elskåp. Det måste ju vara original för dig eller? Det tror jag. Har de någonsin bytt det? Original sedan 70. Jag ska köpa mig ett nytt elskåp i julklapp. Är det vuxet? Ja, det är. Okej. Okay. Säger du, Ali, vill du ha ett elskåp i julklapp? Är du sur? Du ser sur ut. Tycker du inte om när din pappa bygger saker hemma? Nej, och så läskigt. Är det läskigt när pappa bygger saker? Gömmer oss in hos mamma.
Jag vill inte slicka på mina händer, det är äckligt. Ja, jag försöker släppa hela vattenskada problemet så att säga. Fredrik håller på i hallen för fullt. Och jag ska laga spare ribs. Vi har köpt spare ribs. Och jag ska laga långkokta sådana till middag. Nu ska vi se här. Hur många grader ska jag köra? Jag tror inte jag ska köra så högt. 175, Fredrik, är det? Det blir bra. Tror du det? Jag tror också det. Alltså vi har gjort det. Spare ribs är en utav mina. Jag är ju jag älskar inte kött. Har aldrig gjort. Jag har väldigt många runt mig som är både veganer och vegetarianer. Vi har liksom ätit mycket annat än kött. Men är det någonting inom kött som jag tycker är riktigt gott, så är det ju långkokta. Jag skulle ha satt in det här för länge sedan, men det har jag helt glömt bort, för det påminner mig nu. Och det är lugnt, vi får bara äta lite senare middag istället. Är det någonting som jag älskar så är det spare ribs. Harley äter. Men gud, det ligger massa leksaker på din matbricka, Harley. Men har ni käkat lite. Så nu ska jag laga spare ribs. Hur brukar jag göra det då? Jo, krydda med en liten dry rub på själva ribsen. Ibland de går att koka lite. Det går att göra på så många sätt. Men jag gillar att köra dry rub på en stund. Koka med en barbecue sås. Och sen efter kanske halva tiden så tar jag ut dem, penslar hela med riket med det. Och sen lika länge till i ugnen, då blir de så här kladdiga och härliga. Jag tror inte ni ser det så mycket i ugnen. Men här nere på botten sen så har jag ställt en ugnsfast form med vatten i. Så att det liksom ångar här under hela tiden. Och nu låter jag den vara i 1,5 timme. Under tiden som jag har gjort maten så har Fredrik börjat måla här. Vad stiligt det blir. Har du börjat måla och sen inte tejpat klart, Fredrik? Det beror på vad som är torkat i spacklet. Jaha, spackeltorkningsgraden. Där ser ni alltså lite av färgen. Det där var alltså en annan färg som vi testade först. Och kände direkt att den var lite för lik den i vardagsrummet. Så det här är en mycket, mycket mer varm olivig ton. Tror du det kommer bli fint, Fredrik? Vad tror du? Jag tror det kommer bli bra. Wow, så pretty. Jag vet inte hur ni känner, guys. Men jag är ju då en person som tror... som alltid tror att alla andra är arga på mig. Och då menar inte jag, jag går inte runt och tänker, åh, Fredrik är arg på mig. Eller du vet så, utan typ som nu. Nu satt jag då, för att jag fick ett mejl. Jag har suttit här lite stund efter att jag gjorde rebenen nu då. Och mejlat lite och svarat lite på mejl och så. Och då diskuterade jag med min redovisningsfirma som sköter mitt, så hjälpte mig med det ekonomiska med mitt företag. Och då är de typ såhär, jag ska på möte i slutet av veckan. Och då blir jag såhär direkt, jag bara, oh my god, de är så arga på mig. Och Fredrik är så trött på det här. Alltså jag har alltså legat och spytt. För att jag har haft sån ångest. När Skatteverket sånt har sagt, okej, det är jättebra, året är färdigt. Och då har jag legat och spytt och tänkt att de ljuger. Så att det är tur att man inte har några inre ångestklumpar, hörni. Eller vad säger ni? Hopplös. Aja, jag tror att jag blev helt ärligt lite knäpp i huvudet av det här med badrummet. Det var inte så här jag förväntade mig att dagen skulle gå. Jag ville köpa julkulor och göra i ordning så att vi snart kan, i nästa vlogg kanske, julpynt och sånt. Och just nu så känner jag bara, oh my god, låt mig dö. Nej, okej, kanske inte så dramatiskt, men nästan. Fredrik målar för fullt. Jag gör ingenting av värde. Ni skakar väldigt mycket där. Kommer ni att flyga ner i frågan? Annars gör jag ingenting. Frågor på det? Nej, men bra. Jag ska försöka att get out of my funk. Jag har varit ute med Harley också en stund. Och då glömde jag kameran inne. Alltså jag är besatt av mina nya naglar. De är så fina. Okej, jag känner mig så hemma igen. Nu när de är långa igen. Här ser man ju för väldigt bra. Alltså snälla, den här dagen. Hur går det för Fredrik då? Var sitter han? Han var inte här ens. Nej. Det går så jävla bra nu. Den här dagen alltså. Kolla vilken jävla fin färg. Okej, det här kommer att bli så bra. Fredrik har målat halva rummet nu.
Och det är för att vi ska kunna flytta tillbaka saker sen. Men den här sidan kan han inte måla idag för att spacklet har inte torkat på den sidan. Det var mycket mer hål där, eller vad man ska säga. Men alltså, wow! Det är ett helt nytt rum. I'm excited. Nu har det snart gått 1,5 timme, vi ska se. Det är 6 minuter och 52 sekunder kvar innan jag då ska fortsätta med maten. Jag gillar att ställa er här i mitt lilla köksskåp, trots att ni bara får se mig i en och samma vinkel. Mammas älskling! Tjena! Hej mammas älskling! Oj, jag bet dig i tungan. Nu gick det. Stoppa inte in din tunga i min mun då. Snälla. Mammas busifis. Vi, du och jag, Holly, vi ska laga mat nu. Herregud. Undrar många gånger på en vecka som jag hånglar med Holly. Då känns ju lite så där. Om man ska vara rek. Och här är mitt otroligt stökiga skafferi. Så att. Ja. Vill ni se något mer vi köpte idag på Bauhaus? Vänta, jag ska bara flytta på Fredriks grejer här. Så kan ni titta på mitt stökiga skafferi där så länge. Kolla. Vi köpte. Jaha, ja. Vi köpte en, hur ska vi hänga? Lampa. Ser ni hur den ser ut? Det är som en sån flätad. Shushu, I don't know. Den ska vi ha i hallen. Och det kommer bra. Våran dörr är ju så här träfärgad. Eller vad man ska säga. Så det blir bra där inne tror jag. Nu ska vi se. Varför öppnade jag här? Jo. Ja, det här är en helt ny. Wow! En helt ny flaska olje. För att jag ska stoppa i det i min fritös. Och vi har en sån här liten gullig fritös som vi. Så den ska jag stoppa här. Oh, nasty. Nu dricker min hund, den är söt. Han är gullig. Och jag ska då starta denna. Det är en stund kvar på köttet. Den är inte färdigt, men Fredrik diskade den här fritösen här en dagen. Eller diskade, vi bytte oljan och fixat lite. Nu ska jag hälla i här. Den ska nämligen brännas av lite innan vi kan äta. Så jag ska stoppa i den här. Vart är Max? Där är Max. Ja, jag har ju tyvärr inget bra ställe att ställa er på så att ni ser detta. Jag måste vara lite mer professional in my... in my vlogging. I'm working on it. Jag tänkte att vi skulle vlogga en del till i år. För att, alltså jag har suttit så jävla många timmar inne i det där sminkrummet och spelat in videor. Och det är jättekul. Men jag tänker ändå lite vloggar. Så tänker jag. Nu ska den här fritösen få stå här och värmas upp i lugn och ro. Men jag kan få välja med mig till mitt kylskåp som är minst lika stökigt som... som mitt skafferi. Jag har gjort här förut. Oh, vi måste prata om en sak där inne. Jag har gjort en blue cheese dressing. Det är ädelost av något slag. En sån här trekant ni vet. Den som är krämig är bäst. Ihop med gräddfil eller crème fraîche. Jag gillar gräddfil bäst. Den är liksom lite krämigare. Lite salt och peppar. Och det är så gott. Det kommer bli perfekt. Jag gillar när den är rumstemp. Så den får stå där. Och kolla vad jag köpte. Vänta. Alltså ni kan inte titta in i det här skafferiet. Herre jävlar. Det där är bara mitt liv, hörni. Wow. Jag tänker inte censurera det. Men vet ni vad jag köpte på affären här? Okej. Okay. Jag vet att det är lite så här. Det går väl att blanda egen. Men Valio. Oj oj. Valio har släppt gräddfils dipp. Ranch. Och alltså den är färdigblandad. Man behöver bara skaka och öppna. Jag får se, jag kommer nog inte orka det idag. Eftersom middagen kommer att bli så pass sen. Men another day I will try for sure. Och jag tänkte också, och det tänker jag kanske att vi ska orka idag. För det är ju inte så mätta. Nu ska vi gå in i det här kaoset igen. Jag fick hem, och ifrån Saturnus, deras, alltså de här fick jag härom veckan. Deras nya glöggar, de här är alkoholfria. Det är deras vanliga alkoholfria glögg. Sen är det choklad och hjortron. Wow. Det gick bra.
Och sen är det frostbär, havtorn och rönnbär. Och jag tänkte att Fredrik och jag kanske ville dricka lite glögg sen. Men jag vet inte om han är sugen på det. Jag får fråga. Jag vet inte var han tog vägen någonstans. Men han är här någonstans. Så nu ska jag bara ta ut. Jag har lagt folie över revbenen där inne. Eller spare ribsen. Så nu ska jag ta ut den, ta bort foliet. Och ta bort vattenbadet. Och låta det krispa till sig lite. I 30 minuter till en timme till. Beroende på hur den verkar. Ibland önskar jag att kameran alltid var igång. Så att jag kunde visa er de roligaste grejerna. Fredrik kom så här, bara, hej, kan du hjälpa mig med det här? Kan du pilla bort de här? Det är alltså listerna till hallen. Och jag bara okej. Okay. Och så bara ger han mig den här. Och då tänker jag alltid när Fredrik gör mig såna här uppgifter. Att jag gör ju liksom illa med att titta på knivar. Och han ger mig stora vapen. Kan jag bara bryta av dem eller? Du får pröva det fan. Ja, det är jättelätt att ta bort. Det var jättelätt, det klarade till och med jag av. Ja. Jävlar vad nice, okej. Nu får jag låta som att jag aldrig, eller inte är speciellt hantverkig. Men det är jag faktiskt, om jag vill. Men jag har ju Fredrik så jag behöver inte vara det. Eller hur älskling? Mm, precis. Så är det med det. Men jag vill inte bryta av mina fabulous new nails. Jag la ut en story förut och visade er. Och ni bara, oh my god, it's pretty. And I was like, yeah I know. Den ena var jätteenkel, den andra var inte så enkel. Jag ska klara det. Om jag hugger mig själv i handen, då har jag i alla fall fått bra content till er. Det är ju snällt. Den här var mycket hårdare. Den satt liksom, oj oj, den satt liksom mer av en kant. Plopp. Åh, oh, jag är så dålig på att faktiskt ta med kameran när jag gör saker. Jag bara berätta vad jag gör. Men, kolla. Mm, den doftar magnificus. Nu då ska vi, nu har jag startat fritösen här. Han är varm och jävulens vad varm han var. Och jag hittade också några såna här poppers. Ni vet, vad heter det? Vad heter det? Heter det poppers, Fredrik? Nej. Chili cheese och sånt, ni fattar. Jag ska börja med att fritera dem, tänkte jag. Nej men alltså, lägg av, I did this. Mm. Det ser ut som en vansinnig mängd mat, men det är ju mest kött, eller det är ju mest ben här såklart. Så lite poppers, lite pommes, köttet och sås. Mm. Nu har vi ätit mat, var det gott Fredrik? Ja, det var jättegott. Alltså, Fredrik har målat. Ja, ni ser färgen bra här faktiskt. Han har målat större delen av bulken här. Det är ju liksom det som är här över dörrarna och sånt. Som han ska göra klart imorgon. Färgen kommer inte räcka va? Färgen kommer inte räcka. Nej, så vi måste köpa en burk till. Och det kommer in på torsdag. Så det kommer få vara en dag waiting time. Så tyvärr får ni inte se det färdiga resultatet. Men jag tänker att jag ska vlogga. Alltså idag är det ju tisdag eller Fredrik? Onsdag. Tisdag. Tisdag är det idag. Och ni kommer få den här om några dagar. Jag vet inte riktigt när. Och sen så tänkte jag att jag skulle vlogga igen när vi julpyntar då. Och så. Och då får ni se hur det blev där inne. Så hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med. Jag tänker avsluta vloggen här. För att jag ska nog gå och lägga mig i ett litet bad. Ta det lite lugnt. Hjälpa Fredrik såklart här och plocka undan lite. Om han är snäll. Det är lite oklart. Jag ska hjälpa till. Plocka undan disken och så. Sen ska jag gå och lägga mig för tidigt morgon viktigt ska vi filma. Vill du säga hejdå till vloggen älskling? Hejdå! Hallå! Vill du säga hejdå? Har du sen? Vad gör du där? Åh, du står på fel sida. Kan du säga hejdå till vloggen? Du fick inte synas så mycket idag. Ha liksom pussar dig hejdå. Mm.